Jag trodde att det var någonting med haremstaver och nu plötsligt så får vi höra att det kommer in en viking i hamnen. Det ska bli spännande. Därefter kommer Torsten att få sällskap av Buskmargi. Oh.
det värsta är att jag tänker inte gå ut än. Utan jag tänker uppvakta en flicka här. Fick man sjunga sådana här saker med Wilhelm Freud? Jaha, fick jag det. Jag sjöng flera slager med honom. Och det var en fröjd att se hur han lyste av glädje när han fick ett riktigt dåligt ackompanjemang som han själv fick brodera ut med hela sin musikaliska fantasi. Är du kvar fortfarande? Darling, oh, your husband is ill. Oh, is he ill? Let them give him a pill. Come, come, my dear friends, give me just one more dance. And then I'll go home. Husband is worse. Oh, is he worse?
därmed gör vi en liten paus. Och så ses vi om en liten stund igen. Vi fick aldrig riktigt reda på vad som hände med den där vikingen därför att du följde på ryska. Ja. Ska vi ta det här allihopa? Ja, det är vikingen som talar om att hans blod är som vågorna och som vågorna slår mot klipporna. Hans lemmar är som klipporna. Och svärdet hugger lika väl som den hårda bågen slår mot klipporna. Och Oden är vår gud. Ja. Det var det. Nu ska vi emellertid släppa in prima donnan. Operasångerskan med mera, Madame la Confidence dessutom, Kerstin Dellert, tillsammans med Lars Rutz. Applåder, så tänker jag på den här unga journalisten som intervjuade mig och som sa: är det inte dags snart, fru Dellert, att sluta sjunga? Jo, sa jag, den dagen entréapplåden är längre än sortiapplåden. Att sjunga. Så egentligen vet jag inte alls varför jag är här idag. Men skogen skulle vara mycket tyst om bara dessa fåglar sjöng som sjunger bäst. Min sångarkarriär så längtade jag alltid efter ordet. Att försöka göra ordet fattbart, begripligt. Så numera umgås jag mycket med ordet. Och så fann jag en väldigt fin översättning på en sång som många hade sjungit före mig. Men som jag kände att det blev nödvändigt för mig också att sjunga. En översättning av Brita Åhman av Violeta Parras sång. Och varför fäste jag mig då vid den? Jo, det är därför att Violeta Parras budskap är universellt. Det är medkänslans och kärlekens. Jag vill tacka livet som gett mig så mycket. Det gav mig två ögon, och när jag dem öppnar kan jag klart urskilja det svarta från det vita. Och högt där uppe himlens mantel strödd med stjärnor i mängden människor, de som jag älskar. Jag vill tacka livet. Jag kan skilja sorgen.
glädjen ifrån glädjen. Dessa två som skapar alla mina sånger. Mina sånger som blev era sånger. Och mina sånger som är allas sånger. En dikt för er av Lars Forssell. Han skrev den redan 1975, men dessvärre är den lika aktuell idag. Den heter Fred. Fred över hela jorden. Fred över åker och äng, så att den alltid tillhör honom som brukat den. Fred över barnet som svälter så att det blir mätt igen. Och frihet till dem i Irak som försmäktar i fängelsen. Bär freden över jorden. Var rädd om fjärran land. Och lys frid över Mellersta Östern. Lägg fred i folkens hand. Fred inom Sveriges gränser, så att var och en förstår att allt är inte guld som glänser. Orätt fånget lätt förgår. Fred över hela jorden. Rättvis och segercell. Fred som står över orden. Fred i kall februarikväll. There's a place for us. Somewhere a place for us. Peace and quiet. There's a time for us.
Jackson, pianist vid pianos, som Lars. Utan att låta honom spela någonting. Lars Roos var den första Wilhelm Freund-stipendiaten. Applådering! Men då ska vi gå vidare i programmet och höra Margareta Hallin och Erik Sedén med Lasse Siljakus vid flygeln sjunga duetten ur andra akten av Traviata. Oh, my God.
Paris.